Det här med att säkra skospår på det här sättet, det kan man ju säga är en teknisk process. Det finns andra sätt som polisen kan spåra i sitt arbete. Ett av mina uppdrag som jag har genomfört är det stora helikopterrånet mot Västbergas väderdepå september 2009. Då fick jag uppdraget att vid helikoptern att spåra efter gärningsmännen åt vilket håll de har flytt åt då. Och på ganska kort tid så kunde vi se åt vilken riktning gärningsmännen tagit vägen. Idag skulle du bli spårare. Idag skulle du bli en taktisk spårare. Ja. Allting som rör sig är ett spår. Ur ett trackerperspektiv så är det inte en fotform, utan vi ser det mycket mer större än så. Spåning, taktisk spåning handlar hela tiden om en drivkraft att vilja undersöka. Det är generationer av indianska krigare som har utvecklat den här konsten. Man profilerar den unika rörelsen som varje människa och djur gör. Alla människor spårar, alla djur spårar. Så vi undersöker bara rörelser. Om det är fysiska rörelser, ljudrörelser, vibrationer, kroppsrörelser eller någonting annat. Så det är bara rörelser vi letar efter. För det första så krävs det ett öppet sinne och inte komma till snabba svar. Så man jobbar med alla sinnen, synen, hörseln, lukten, med händer att kunna bekräfta och utesluta rörelser. Det är inte bara en fotform, utan det mest dramatiska, det som ger oss mest information, det är att det har uppstått en vågrörelse, ser jag. Ja. Och hur man läser den här vågrörelsen, det är att man tittar på lägsta punkten, högsta punkten. Och då ser du att den här vågrörelsen går åt det här hållet. All rörelse är motreaktion. Som när man skjuter ett gevär och rekylen går bakåt och kulan går framåt. Så det är samma sak här. Här trycks sanden, spår bakåt och kroppen går framåt. Då. När en plats som man då har hittat, gärningsmännens sista kända plats, som man kallar för LPS, Last Placed Scene, LPS, så vill man ju veta vart gärningsmännen har tagit vägen och var de inte har tagit vägen. Och då kan man avgränsa området med ett rutsök. Och när vi går då runt den här rutan så vill vi leta efter utspår. Här har vi ett spår. Ja. Yeah. Vad ser du för någonting här? Här är lägsta punkten, där är högsta. Ja. Yeah. Så vågrörelsen går åt det hållet, då borde ju personen ha gått åt det hållet där. Exakt, precis. Det här är ett utspår. Ja. Yeah. Det vi har kunnat göra här nu är alltså att bestämma vart gärningsmännen försvann. Ja. Exakt, precis. Ja. Men att se spår här i skogen, yeah, det känns svårt. Ja. Men jag vill ju ha svaret. Du vill ha svaret. Ja. Och vi kanske aldrig kommer få svaret. För vi är här ute och undersöker. Men vi kan lära oss mer. Frågorna är det viktiga. För det är det som, ja, håller sinnet alert. Mm. Ja. För så fort du tror att du har ett svar, så slappnar sinnet av på fel sätt. Ja. Om du tar upp händerna så här. Så försöker du dra dem så långt bak som möjligt. Mot öronen, så långt bak som möjligt. Ser du nu hur fingrarna rör sig? Ja. Ja. Det här är vidseendet. Och det här seendet är mycket ljuskänsliga och rörelsekänsligt. Om du kupar händerna kring dina öron här, så lyssnar åt mitt håll. När jag pratar nu så hör du, precis, på en gång så vänder du mot mig. Ja. Ja, synperspektivförändringen ökar din hörsel. Ja. Kroppar rör sig. Och när kroppar rör sig så skapar de också påverkan. I marken, bland djur, människor. Alla de här rörelseförändringarna. Det är det vi inhämtar. Vi ska bekräfta och utesluta vad som händer. Vem är här? Och åt vilket håll har de gått? Camilla, ja, du ser bilden där. Ja. Du får inte titta nu. Aha, okay. Det är ditt uppdrag här nu. Aha. Det blir att undersöka platsen, bilen. Aha. Och hitta gärningsmannen. Ett grovt rån har skett. Jag ska spåra alltså? Du ska spåra efter gärningsmannen. Men vad har vi för olika roller här då? Ja, du blir spårare. Ja. Jag blir din assisterande spårare, spårare nummer två. Jag blir din spejare. Så jag kommer att undersöka terrängen framåt så att du kan koncentrera dig på spårandet. Spejaren letar de stora spåren i landskapet. Fågel, varningsljud och rörelser är stora. Och ni menar att jag leder arbetet här nu? Alltså? Ja. Misstänkt. Ja. Kan det här vara ett spår? Ja. Då markerar vi det spåret. Ja. Ja. Och när vi har riktningen här så pekar vi
riktning framåt med vår arm, så vår spejare där kan ha uppmärksamhet framåt. Sakta, försiktigt, steg för steg. Som tracker så måste man vänta in. Det går liksom inte här att jaga spår, utan låta de här spåren komma till oss. Hör du? Ja. Fåglarna? Ja. Det är ett spår. För nu kommer vi upp på gräset här. Och då är frågan hur sjutton man ska se. Mm. Och gräs är jättesvårt att spåra. Och så om vi följer gräsets linje där, så kan vi se var personen har gått över. Andreas, han smyger här. Ja. Ja, jag ser en vågare så lite där. Ja. Så riktningen är fortsatt framåt. Ja. Någon har gått upp. Vem det är, vet vi inte. Men bara att det är en rörelse ska vi fortsätta undersöka. Här har rånarna sprungit upp säkert. Mm. Tänk att vi kommer att följa det ända hit. Ja, men titta, där ser man ju nästa. Oj då. Så att den skulle ha vänt så här i så fall. Nu Andreas ut och springer. Hittat, ja. Upp! Han kommer med gärningsmannen här. Titta. Nu har jag jobbat spejan. Det var rätt riktning. Ja, allting var helt rätt. Det gäller att jobba metodiskt. Det går ändå väldigt snabbt att hitta någon. Men man måste jobba lugnt och metodiskt. Ja. Bra jobbat. Grattis, tycker jag. Jag tycker du är jätteduktigt. Ja, första spårningen för min del. Ja, Leif, du som är jägare, hur bra är du på att spåra? Ja, nu är jag så stel i kroppen. Men när jag var ung så var jag bra. Ja. Det här är ju ändå någonting som FBI använder sig av ibland. Oh ja. Svenska poliser har utbildats i. Ja, just det. Och hundar är naturligtvis oslagbara. De förutsatt att det finns vittnen kvar. Det är två saker som stör det här. Dels underlaget. Ja. Hur pass bra är underlaget för att det ska sättas av spår där? Och det andra är ju omgivningsbetingelser i form av väder och sådär. Mm. Om det börjar regna så är ju det ett elände i sig exempelvis, eller börjar snöa och sådär. Men har svenska polisen något att lära sig av amerikanska Apache-spårningskonst? Ja, det tror jag definitivt. Alltså, för att det är inte alltid man har tillgång till en jycke. Ibland så kan det ju ha gått så lång tid så att jycken är i någon mening är förbrukad och så. Mm. Så att det tror jag definitivt. Och sen det där spårmönstret i samband med flykt och sådär, det säger en del om personen. Jag trodde att du skulle tycka det här var flummigt. Nej, jag tycker inte det här är flummigt. Nej. Och det vet alla som har sysslat med jakt att det inte är det minsta flummigt. För att det är vissa sådana här när man folk har skjutit på vilt och sådär. Ja. Det är den vanligaste spårsituationen här i landet. För det händer 10 000-tals gånger per år. Då kan det vara väldigt knepigt och spårlöst för ett otränat öga. Mm. Det är inte så att det ligger mängder med blod där och sådana där saker. Men om man kommer då till, idag när polisen kommer till last seen place då, och man ska ta reda på vart brottslingarna har tagit vägen. Och då hur vanligt är det att man gör ett sånt här rutsystem? Standardinstrumentet är ju då att man ringer efter en hundpatrull om man inte redan har gjort. Ja. För att hunden har ju sin näsa. Och är det en aktuell händelse så är ju hunden enkelt uttryckt oslagbar. Det finns ingen människa som kan ta sig i närheten av en bra jycke. Mm. Men ibland har man inte tillgång till det. Och ibland kan det vara intressant i sig för att den här spåraren, han kan ju kommunicera med sina kollegor på ett annat sätt än vad jycken kan. Mm. Så att det är komplement. Det är två varianter i samma gren så att säga.